Tjenixen, hörni. Nu är det dags för matlagning här. Och de här köttbullarna. Nej, det är inga köttbullar, förlåt. Det är fläskfärsbullar. Här har du. Och inside, inne i dem så är det ost. Och jag har använt vitlökspulver, curry och bibber. Men jävel. Bibber, sån här. Det är röd paprika, malen stark, så att det ger mycket bra flavor to the meat, nej inte meatballs, fläskfärsbollar. Okej. Och till det ska jag äta spaghetti och tzatziki och vad heter det, ketchup. Alltså ni måste testa den här. Köp fläskfärs, rulla. Först ska ni, och två ägg också var det, och ströbröd. Oj. Alltså de här, jag skulle nog säga att de är världens godaste fläskfärsbullar alltså. Det finns köttbullar, som, någonting som heter meatballs köttbullar, redemarschina, GTFO liksom. Men i alla fall, ni måste verkligen testa det här. Jag kan, vet du, jag kan faktiskt skriva ett recept där nere i beskrivningen. Jag brukar inte använda beskrivningen mycket, men jag kan ett undantag för att ni är så sexiga. Så att jag skriver en liten beskrivning här nere, så kan ni satsa på maten också sen efteråt. Vad ska jag? Nej, men om man vill dra en sats i maten så får man göra det. Men i alla fall, jag kan skriva en liten fin beskrivning här nere. Ni måste verkligen testa det här. Det här är supergott. Och sen när man steker de här fläskfärsbollarna, eller vad man säger, så smälter osten ut sen lite så här. Så det är så gott alltså. Wow. Testa snabbt alltså. Fort ska det gå. Eller hur, Luna? Snabbt ska det gå.